kan vi tårta. Så då kommer man kan lite socker. Kan man äta den här goda kniv. Men först ska man släppa ut katten. Upp, upp. Här. Nej, lille. Jag vill faktiskt lägga mig. Ät den då. Där ser man hur katten äter. Ät på den. Ät den då. Ja, nu ska vi se hur mycket nöje man kan få ut av en fackla. Ja. Ut. 12 meter ungefär. Kom ihåg barn, lek inte med elden. Inte så här. Filma kalkonen. Ja, det är lilla ätun. Och så de små fötterna. Är det här din? Ah!